Ja, ah, hej. Jag håller på och sätter igång mickar. Som bakgrunden är det David Elfström och Lidia. Ja, ännu en mick i bord. Ska jag hämta bilden? Visst är den bra? Alexander Bard uttaget har överlevt alla år. Han har skapat mycket av det som är kan hålla fram den en gång till. Ta den här moist då. Jag har hört Heart Burns Slow, det är svårt att säga. Jag vet inte varför. Egentligen enkel, en jättevacker titel, men den här bakgrunden lite reklam för en vän. Egentligen ska jag, men det spelar ingen roll heller. Så jag väntar egentligen på att han ska ringa upp mig. Jag tänkte att göra, jag ska stänga av den där så länge. Kul med vinyl, alltså jag har ju egentligen aldrig, jag har väl aldrig riktigt gått ur vinylåldern. Precis som moped tycker jag är hysteriskt roligt att köra fortfarande. Fast man inte har åldern inne, tänkte jag säga. Fast tvärtom, man är ju övermogen. 55 snart. Det är ju 40 år sedan. Jag kanske köper en moped istället till present till mig själv. Det jag har köpt till mig själv är dels konst då, Jan Bark tänkte jag säga. Men han vill kalla sig för Janne Bark. Vilket lyser det blir där. Det som hörs i bakgrunden är en brasa. Det är ju så finurligt gjort nu för tiden att vi kan ju på TV få in the whole world. Sitta så här då. Lättare för mig att känns lite mer nedtonat för att det är svart. Jag, vad ska jag säga själv, håller på mig själv. Jag håller på och släpper musik nere på tiden. Jag har ju en låt som heter Rullar in i distrikt. Den går hyfsat bra. Det är runt 80 000 som har lyssnat. Så jag ska göra intervju på måndag med P4. Det var ingen bra. Södertälje, som jag klagade på förut. Men nu känns det som att jag har fått fram min pointer. Att det faktiskt att någon gång kan de faktiskt spela eller ta in det som kommer från Hjärnan i Kvarn, Mölmö, Ölös, allt det här. Det är för er som bor här i närhet vet ju vad det är någonting. Med. Ja, det är bra, sen kan man också säga. För att jag tänkte köra mina här steadicam. Jag fick inte till det. Det är så för att försöka få någon ordning på det nästa gång.
Och en liten åkning, vet du. Ja, nu är klockan ett snart. Anders hör av sig. Vad ska jag säga om honom? Han är wake om han var med och gjort. A brief. Jag vet inte vad det är för mer. Oj, det verkar vara en bil som är utanför som gömmer larmet på. Ja, jag har fått extremt. Jag har tydligen fått så här överskott på överskott på protein. Det börjar klia. Det börjar klia det också. Man får inte göra någonting för mycket. Jag tycker man är övernyttig, men det, nu blir jag lite nervös. Han kanske inte tyckte det var någon roter att prata med mig. Skicka till min fru, till hennes bror har åkt. Min svåger alltså. Jag ska försöka göra så här, filma, och bara för att jag tycker att det finns inget, det finns inte ett medium idag. Det är bara tv, radio och tv. Alla försöker härma, alla försöker ta lite grann om varandra liksom. Jag menar, de sitter ju på SVT och har utrikeskorrespondenter, och då sitter de ju med som ingen radiostudio. Jag har alltid gillat den grejen. Alltså, jag vet när hon på P1 så... Nej, jag vet inte vad hon heter bara för det. Ja, men jag gillar hennes sätt. Och hon förde ihop både TV och... Sen skulle hon vara bara programledare. Det var hon helt värd. Alltså. Jag hände en gång förresten med barnvagnar och såg helt utsliten ut. Men det jag gillade med henne, det var en gång jag hörde ett program där hon berättade att hon berättade, räknade det här uttaget. Det verkar som att hon stannar. Se om den här räknar. Nu så. Nej, men det var så här enkel sak. Hon var håller på med ja, tvätt. Hon var på med tvätt. Det hade hon med i radio. Det gillar jag. Tyckte det var enkelt. Och det, man behöver inte krångla till det. Det är så här grejer som att ska man dela upp sockerna och eller vad man sa. Jag vet inte vad hon sa med. Stod den i vägen för. Vi vill se om jag kan stanna hela tiden. Nu så. Det är tur att man har 4-5 aspekter på olika sätt att spela in på så att man slipper hamna i... Här räknar vi uppåt. Så att den... Och sen verkar jag slockna igen där. Nej. Och så har Anders 2 minuter på sig att ringa. Får vi se hur... Och sen... Nu kan vi... Lyssna lite på brasan. Titta lite på Heartburn Slow. Moist. Leta upp den. Jädrigt. Jädrigt bra låt. Det är kanske bättre där. Så jag fick faktiskt en kommentar. Han har gjort en mix åt mig. Very good. Och han har skickat, en gång så jag hade Mobis filer. Mobi, han är en amerikansk artist som... ja, vad gör han? Han samplar ganska mycket. Kan han använda det? Kan han sampla någon snygg hook liksom, som någon kvinna eller någon så här soul-hook? Nej, och så lägger han på grymt bra kår. Jag satt och skulle göra någonting med det som jag hade fått av. Alltså, jag är inte på den nivån. Alltså. Det är när världens bästa rådskrivare. Så ska man försöka göra någonting vettigt av det. Man får krampa om man tänker på det.
så när jag lyssnade på det, det är intressant att se vad han har lagt upp. Han är väldigt likt, han är säkert, i alla fall det jag fick, det var väl typ 5-6 kanaler. Trummor, någon hook. Trummor, en basgång, sån här kord, en översynt och en undersynt eller vad man kallar det. Så då fick jag allting uppdelat i som inte påser och skulle jag sitta där och jag fick bara tung häfta, jag kunde inte göra någonting av det. Trummor kan jag ganska lätt att lägga på till grejer som inte inte har trummor, någon sån här bas, piano, gitarr, tjusen. Det är ganska, ofta ska man hitta enkla loopar som jobbar med det, men jag har mer känsla för trummor, alltså hålla på och leta upp en ny bas och såna här grejer, och de här snurra grejerna, det är svårt. Ja, Anders, nu gick du 2 minuter över. Nu så. Nu ska vi se. Så Anders, är du? Ja, absolut. Hallå. Du är ju välkommen direkt in då. Det här är ju Radio Botkyrka. Så att, för jag spelar in hemifrån så jag har lite micka på bordet och sådär. Så kommer jag klippa ihop det sen. Mm. Ska vi börja med hur det är med dig idag då? Ja. Som världen är just nu med pandemier och sådär, så att allting går bra. Ja, hur har du? Jag har roliga saker. Hur har du haft? Har du skrivit musik under den här tiden eller hur har det varit tyst? Under pandemin då så har jag ju skrivit ganska mycket musik då, fast jag har kanske inte samarbetat så mycket med andra utan jag har gjort ganska mycket själv. Ja. Jag har skrivit låtar för framtida bruk, så jag har också gjort en del instrumentalmusik. Ja. För olika ändamål. Sådana projekt. Så jobbar jag ju då med styrelsearbete i musikrelaterade styrelser bland annat. Skapsta med låtskrivarnas intresseorganisation och som skapar representant i STIM då, som samlar in pengar till alla låtskrivare och STIMs representant i Expert Music Sweden som då marknadsför svensk eller ser till att svensk musik ska kunna exporteras på ett bättre sätt, och sen så då en engelsk styrelse och en engelsk kommitté egentligen samarbete med STIM och tyska igen med engelska PRS. Så jag försöker syssla ganska mycket också med att försöka göra. Det här är det dåliga med att spela in hemma. Vänta, jag ska bara lyfta upp. Åh! Ja, jag ber om ursäkt. Posten måste ju naturligtvis vara sen idag när jag skulle spela in. Det brukar komma 10:00 annars. Hon blev helt galen på posten. Ja, okej. Nej, men det blir ju under ofta. Ja. Men hur var det du jobbade? Heter det Skap, det som du har varit med i? Eller det som du är ordförande? Eller för? Nej, det är inte så Skap. Jag är ordförande i Expert Music Sweden faktiskt. Men inte Skap där jag är styrelseledamot. Och sysslar med såna här saker som att påverkansarbeten. Att försöka påverka politikerna och strava att se musiken på ett bättre sätt. Man ser, försöka se det värde som musik tillför till samhället i världen. Och se till att fler ting får bättre betalt för oss låtskrivare. För det har varit ett slutande plan då, sen digitaliseringen. Kan man ju säga för alla låtskrivare egentligen. Att man måste ju ha väldigt, väldigt många miljoner skrivs för att skriva till nya typer av skolor i dagens läge. Jo, tack, jag vet. Det är absurt alltså. Det spelar ingen roll, jag tror att jag har 50 000. Jag får inga pengar för det ändå liksom, på en låt. Det är en jättesumma man måste upp i. Man måste upp i många miljoner för att det ska bli någonting.
Så att det där är, om man ser jämfört med 90-talet, så är det väldigt stor skillnad i idrottsdrivares arbetsmiljö, om man ser så, när det gäller det ekonomiska. Det finns ju en massa tecken på att det kan bli bättre. Vi jobbar väldigt hårt för att göra musikbranschen mer hållbar och hela ekosystemet mer hållbart. Men det handlar ju om att få mer betal från streamingföretagen och låneförhandlingar helt enkelt. Och sen så finns det en massa andra saker också som påverkar det hela, till exempel kontrollen över spellistorna. Så att om dina låtar skulle komma upp på någon stor Spotify-spellista till exempel, så har vi med deras streaming till för sent sett helt annorlunda till exempel. Mm. Så att det, och sen så 70% ungefär av allt som streamas är ju katalogmusik. Mm. Sen är ju befintliga saker som folk redan har en relation till, om man säger så. Så att ny musik är ju bara 30% ungefär. Så det är svårt att tränga in bruset. Det är ungefär 60 000 låtar som laddas upp varje dag för Spotify. Ja, det är precis. Det är